där är ju Robban kom som ett granitblock i de där tacklingarna. Ja, jag vill säga det som har coachat han i många år. Ofta väldigt, väldigt ärlig också. Hoppas att... Ja. Ja, men han är ju hård alltså. Ja, han är stenhård och... Tja, Robban Karlsson här. Det gäller att vara beredd när Robban Karlsson kom. Karlsson och Nordgren. De känner väl till varandras förflutna också, de här två. Robert Karlsson hittar en fri Jonas Almtorp i slottet som hittar närmast med Robert Greis. Tjena Robban, Sanne Lindström här. Ser svetten här i pannan. Tränar för comeback. Nu kan man ju lugnt och säkert gå ut på is igen när du har lagt grillorna på hyllan. Vi har haft några tuffa bataljer alltså genom åren, men alltid respektera dig som en ärlig, framförallt tuff spelare. Gav smällar, tog smällar, men du gnällde fan aldrig. Det är någonting man ska respektera. Kom ihåg en match, jag lirade backpolar med Frögren i Färjestad, Jonas Frögren. Vi pratade om, som ofta, om just dig inför matcherna. Du körde på mig vid spikerbåset rätt tidigt i matchen. Alltså, jag trodde fan jag skulle kissa på mig. Alltså, det var en sån stenhård tackling. Något byte senare så körde du över Fröga så plexiglas gick sönder. Ja, det sammanfattar väl dig rätt bra. Du var en tuff, ärlig spelare. Jag respekterar dig. Lycka till med resten av livet här och njut av lite ledigt från hockeyn också. Ha det bra. Hej.